Hej, klockan är 19.47. Jag sitter med en kopp kaffe. Tänkte dricka kaffe först och film och sen, men tänkte själv dricka samtidigt. Lite trevligt tänkte jag. Nu sitter jag med huset rakt fram så. Jag brukar ofta sitta på stolen. Igår när jag filmade satt jag på stolen. Där. Jag brukar sitta. Sitta under paviljongen. Jo, jag skulle säga att jag gjorde 3 filmer igår. Om traktorn på Nyckelby gård. Utanför Bålsta. Som såldes 1908. Och det här. Den sista av de filmerna var precis under halvtimme. Den har jag inte sett den. Den får jag se om jag hinner se nu. Samtidigt som man ser den här filmen. Jag vill se alla filmer minst en gång på tvn. Och jag ska hämta min fru. Hon slutar 21 på Lidingö. Så jag åker härifrån. Strax efter 2030 någonting. 2035 och sånt där. Så jag hinner kanske se både den här och den innan jag åker då. Det jag skulle lägga till angående den gården. Jag visste inte hur stor den var. Jag sa kanske 100-150 hektar. Jag kollade. Jag hittade uppgifter igår. Och då hittade jag faktiskt, jag själv har skrivit 2009, fast jag glömt bort det. Och det ligger på maskinisten som jag hittade då. Och då står att den är 220 hektar den där gården. Jord, alltså plus annan mark där skog och sånt. Så det är en väldigt stor gård, 220 hektar. Och den hade plats för 120 kor. Och jag skrev ett inlägg på Facebook och jag sa det, skrev det att det är inte omöjligt att på såna här gård, de räknar med både vuxna, barn, alla som jobbar på gården. Och alla åldringar och allting som hörde till. Det kanske var 300-350 personer. Så många kanske inte var. Men hundratals det var det nog. Det tror jag. Om man räknar ihop alltihop. Och massor med hästar och sånt. Och jag skrev ju också det att. Det måste kännas tröstlöst att komma med den där traktorn. 25 hästar. Långsam traktor och 5 skär. Så stort ut som helst. Men det var säkert massor med hästar som pöjde också. Så det var ett komplement. Det motsvarar kanske 4 hästar där ungefär. Lite mer kanske. Och det gick åt 2 gubbar när man körde den där traktorn. Och 4 hästar gick åt 4 gubbar. Och den där traktorn kostade säkert så massor med hästar. Om ett antal hästar. Och sen sa jag också igår att. Och det är jag säker på att det var så att. 5 skär. Man kunde välja 4 eller 5 skär. Till den där traktorn. Beroende på jordar då. Men i första hand var 5 skär till för. 25 hästar och 4 skär var till för 20 hästars traktorn. Så det var alltså 5 hästkrafter per skär. Och hälften av den effekten på den tiden var kvar till drivhjulen. Det var brutto hästar, hästkrafterna. Och växellådorna var ju, tog ju mycket mer kraft än i dagens växellådor. Så det var ungefär hälften kvar på drivhjulen. Så det innebär att det var 2,5 hästkrafter per skär. På den tiden. Och det innebär att det går väldigt långsamt. När man kör med en vanlig häst. Då kanske man. De har också ett skär. Då kanske man utnyttjar ungefär 4 hästar. Då jobbar hästen ganska lugnt. Så en häst med ett skär. Kunde gå fortare normalt. Än vad den där traktorn gjorde med 5 skär. Då. Så att det var inte som 5 skär. Det var inte som 5 hästar tycker jag. Utan kanske som 4. Ungefär. Och idag om man kör med 5 skär i plog, då har man ju kanske, det är inte 100 drivhjulshästar, inte så vanligt. 90 kanske. Mot den där som kanske har 12-13 drivhjulshästar. Men samtidigt så var ju grejerna gjorda för den här låga farten. Och de stod ju uppe på plogen och skötte den. Och då vill man inte ha så hög fart heller när man ska stå där. Så att det var gjort för det också. De var ju byggda så, men det är klart det var lite tungt och dyrt. Ja, nu ska jag dricka kaffe. Ska jag se den här filmen tänkte jag. Och sen ska jag se den andra filmen, hinner jag se också då. Jag lägger upp den här filmen först. Då gör jag så att jag lägger upp den här filmen. Väntar sen upplagd, det tar ju några minuter. Innan den har lagts upp. Allt är klart. Ja. Från och med nu tills den är upplagd på YouTube. Det kanske tar nästan 10 minuter, inte riktigt. Jag ska sluta filma nu. Skriva i vad filmen ska heta och länk från förra filmen till den här. Och sen skicka iväg så tar en stund och ladda upp. Och sen titta på den här filmen. Sen kommer automatiskt in på filmen jag gjorde igår.
Så får jag se om jag lägga till då. Det var väldigt kul att åka och titta hur det såg ut i gården. Väldigt stora vyer där. Det är många stora gårdar, det var inte bara den som var stor. Vi åkte precis efter förbi en, som det hette, någonting som hette herrgård också. Så det är mycket fin jordbruksmark där. Och jag läste också det som jag hade skrivit då, 2009, att det var mulljord med lera under. Så det var väl säkert olika tungt det gick. När det var bara mulljord gick det lätt som helst säkert. Och när jag kom ner på leran kanske gick tungt då. Men det var väl marginal. Den orkade väl ganska bra. Och så var det väldigt, om det var tungt en liten stund, så orkade jag ändå. För det var väldigt mycket svängmassa på sådana här gammal traktor. Stora svänghjul och grejer. Flera stycken stora hjul. Och det gör ju att den stannar inte på en gång. Utan det är tungt på någon 5-10 sekunder om man säger, 15. Så då stannar jag inte, utan då sackar jag bara, så kommer han igen efter sen, när det går lättare igen sen. Men det får inte gå tungt för länge förstås, så stannar jag. Men det var väl marginal. Det gick ju så pass sakta där, så att det fanns väl marginal så han orkade bra. Normalt i alla fall. I värsta fall, om man inte orkar, fick man väl, jag tror inte jag förekom där, men det kanske förekom bland, då kanske man fick lätta på någon skära eller någonting, om man märkte det. Det var jag stod på plogen, ja, så skötte. Och att han stod där, det var väl, han hade väl upp och ner skären. Helt enkelt, han ska, varje länge han skulle plöja. Och om det kom någon sten så åkte väl plogen upp. Måste hålla ner den. Så. Jag vet inte exakt, var det långa, en spak, lång spak för varje skär. Ja. Så bara plogen i sig var ju en häftig grej att se bara den. Man ser bilder. Det finns ju bilder om man söker på nätet. Man kan söka på IH198. Nyckelbygård, man kan prova ett olika, man kan skriva på mitt namn också, Kjell Kumlin, jag har gjort en teckning, skickar en bild. Men bilderna är inte mina, utom den teckningen som jag gjort. Som jag gjorde 2009. Och de bilderna är från 1911 troligen, för då var de där och fota. Så troligen alla bilder från samma tid. Kameran var ju också, traktorn var ju något nytt då. Och det var ju kameran också. Ganska nya grejer. Mot så många som hade kamera om man säger. Ja, hej då. Vart 7 minuter här med. Så jag hinner inte se filmen. Jag får se då. Alltså se någon annan dag. Jag tror inte jag kommer se. Om när hänt om Mariella kommer jag inte se. För hon brukar inte vilja se filmerna. Och jag vill sitta lugn och ro och titta. Så tittar jag båda i sådana fall. Och jag vill nog se båda samtidigt. Helst. Ja. Jätteskön kväll. Och katten är här också. Nu ser jag inte när man sitter här en bit bort. Han är sällskap. Katten vet du. Ludde. Han är 14 år, född juni 2009. Och den här bilden är tagen då. Vi fick hem katten augusti då, 2009. Och det här inlägget gjorde jag, tänkte på efteråt, det gjorde jag april 2009. Så då hade vi inte katten än. Och då bodde vi inte här heller. Bodde vi i Danderyd. Det här är Teby. Hej då. Tack för att ni har tittat på mina filmer. Jag får ju ingenting betalt för att någon tittat på mina filmer. Men det är ju roligare om folk tittar. Man gör ju filmer för sig själv och för andra. Och det här är mitt, det sa jag till Marielle också, att man har ju, man blir beroende av saker. Man gör ju sig beroende. Så jag har ju Facebook nu, där har jag bilder och sånt. Jag har inget fotalbum. Och lika mina filmer som jag har, jag har spar mig ingenstans. Utan de ligger, jag lägger upp dem på YouTube så finns de där. Så också att det får finnas kvar. För jag har dem ingenstans annars. Jag tar ju bort dem på mobilen så jag får inte plats alla. Om man ska allt där. Och där är inte så mycket att se heller direkt. Jag har inga album och ingen chans att se. Och så är det ju med allting. När man så skrev och sa hur, vad låsta vi blir. Om det blir något fel. Och till exempel med kort nu då. Man säljer för kontanter. Jag använder aldrig kontanter nästan. Och då säger jag, ja men det blir något fel på grejen. Då kan man inte använda. Ja men så är det ju med allting. Om det blir fel på bilen. Då har ingen häst hemma. För att ha fel på bilen. Och om inte bilen går om. Då har ingen vev till bilen. Utan grejer utvecklas och förenklas. Och det var 25 år sedan ungefär. Det var så sa, ja, inga reservhjul i bilen. Men det tycker jag, vad ska det till? Du har ingen vev i bilen heller. Det kostar bara massa pengar, reservhjul tar plats. Det använder man nästan aldrig. Så att, man har ju så här nödhjul. Och då sa han, ja, då kan de sänka priserna istället, sa jag. Och gör en lättare. Ja, det värsta är att de sänker inte priserna i alla fall. Och det kanske de inte gör, men i långa loppet så blir det ju, kanske inte gör på en gång, utan, men i långa loppet blir det ju billigare, man gör grejerna billigare och enklare. Som de traktorerna, de gjordes ju mindre sen, längre fram. De var 40, kunde ju fler köpa dem. 1910, den här traktorn från 1908 var ju först i Sverige som var traktor. Tror de då.
som såldes. Det fanns ju lokomobil och sånt innan. Och på 10-talet, det fanns ju inte många traktorer i Sverige. De var ju väldigt stora, tunga och dyra. Men sen på 50-talet när de gjorde så mycket smidigare, då var det ju mycket fler som hade. En sån här Forza som jag hade, 36a, det var ju på 30-talet till och med. Den var inte så långt efter, den var ju 27 hästar ungefär. Det ska ligga på. Jag har lite olika uppgifter, så här, men på fotogen. Och en, jag vet faktiskt inte hur mycket en sån Ford som kostar jämfört med såna IH 1908. Men jag ska gissa på att man kunde köpa 5 såna Ford som för samma pris. Kanske 5-6 stycken. Ford som var ju billig traktor. Och ändå var ju den ganska dyrt för vanligt folk att köpa. Det började komma lite senare sen traktorer. Och inte gratis dem heller. Jag vet ju på min farfar. De köpte ju traktor 1949. De köpte en 48 först. Fortson 39. Men så sa min pappa att han var ung då att köpa en ny traktor så kostar inte så mycket mer än att köpa en gammal traktor. Bättre med nytt och modernt. Så gjorde min farfar det. Så de beställde den direkt nästan. Men då fick de låna 39 i ett år. Sen 49 hösten. Då fick de hem den nya traktorn Fortson då. Och den finns kvar i släkten än. Och den kostar ju då 6 500. Någonting. Och min farfar hade ju arrendera gården. Man hade en gård också. Farfar och farmor då. Och den sålde ju dem lite senare sen. För 11 000 tror jag. Så en sån där traktor var inte gratis sen heller. Fast den var billig. Och då var det, ingen, och då var det någon granne som hade någon Fortson där. Så hydraul behöver inte köpa det helt. Det är onödigt på kostnad. Men de har haft det något år. Så beställde de hem hydraul och kraftuttag till Fortson. Det var mycket mer användbar. Så det kostade lite extra det också. Och då fick de montera det själva. Som inte beställde från början. Och då försvann ju tyvärr det sleta fina golvet. För man lyfte upp hydraulen framför stolen. Bak, men nästan slätt i alla fall. Då. Och de lyfte bra de där. Hydraulen kunde man mycket smidig handbok, en hydraulburen plog och backa till. Jag har en boxerad. Ja. De fick hem en lagom hösten. 49 när det var dags att börja plöja grejer. Och då vet jag, jag tänkte jag, hur kunde pappa köra den? Han var ju bara han fyllde 19 då hösten 49. Ja, hur kunde han köra den? Han har inte kört någonting. Men sen kom vi på efteråt att han körde 39 innan mycket. Så att han hade ju kört traktor innan. Och 39 var ju så här, jag tror den hade gummihjul. Jag är inte riktigt säker på det. Men det var så här som gick långsamt. Det var alltså, och gummihjul monterade efteråt. Så gick ju väldigt sakta om man skulle köra på väg då. Tror de gick 12 och sådär. Men högdunna gick i 25 kanske. Och den var pappa Danny här. Sen hade, han levde inte längre. Men. Sen hade den här höglundan. Ja, sen sa den ska jag ordna när jag blir pensionär. Och det gjorde han sen. Satt fart, men den var ju ett halvrassla. Stod ett tag. Sen, men det var ingen större farmen. Och sen köpte han ju 2 till sen. Med tiden. Sen finns det 3 stycken innan släkten. Ja, nu är det så nära 14 minuter, så har vi 14 minuter innan jag stänger av. Jag räknar att det ska bli 3-4 minuter, men det blev inte mer. Hemma hela brukar säga ibland, men jag tåkar filmer och bara prata. Ja, då får man inte se då. Men ibland kör man ju, det kan bli lite trevligt. Som igår när vi åkte vid gården, det blir, då ser man inte bara det jag pratar om, utan man ser själva natur och sådär. Sen går på prick 14 nästan då. 14.05 får se vad, det brukar bli en sekund till sen. När man lägger upp 4, 5.